Är du intresserad av palmordet? Ja, jag är i alla fall intresserad så pass att jag tror inte att den här Skandiamannen gick upp och hämtade en revolver och gick ner efter jobbet. Han sitter, en svensk polis och åklagare och alla säger, ja, vi har löst palmemordet nu. Ja, hur då då? Jo, det var Skandiamannen. Efter 30 år kom de fram till att det var Skandiamannen. Mm. Och då kommer han alltså ner i sin reception på sitt jobb, ser dem komma gående, går upp och hämtar en magnum eller har den i. Som väger 1,5 kilo, ja, och är 35 centimeter lång. Ja, och så har han den, eller så har han den i väskan och går ut och skjuter dem och, ja, kubbar iväg, va. Det är ju då den officiella förklaringen, ja, numera. Det är ju fullkomligt absurt ju. Ja, jag tycker det låter... Snacka om konspirationsteori. Det håller jag med om. Det är, och sen att han kommer tillbaka till mordplatsen eller till sitt jobb, pratar med vakterna, ringer sin fru. Du hör ju själv hur det låter. Och sen då visar sig upp i tv och inte minsta orolig att någon ska känna igen honom. Utan han, i så fall har han lurat alla då. Så jag tycker också det. Men har du någon teori om vad är det mer rimlig? Ja, alltså det finns ju sådana här många olika författare fram tillbaka. Men det finns ju många som har skrivit böcker om detta. Ju. Har du läst Gunnar Wall eller Lars Borgnäs? Jag har inte läst någon av de böckerna alls. Jag rekommenderar dem. Jag har inte varit så intresserad faktiskt. Alltså. Men nu när du tar upp det så kan man väl säga att sanningen kommer väl alltid fram förr eller senare. Så är det väl med allting liksom.